Hjalmar Torsjö föddes i Östra Torsås söder om Växjö och jobbade ett tag i sin ungdom som skomakare i Köpenhamn och i London. Han talade därför flytande engelska och förvärvade oändligt mycket praktisk och teoretisk kunskap. Efter att senare ett tag jobbat på Postverket i Malmö kom han till Markaryd 1912 där han var verksam på posten fram till sin pensionering. Hjalmar var en duktig fiolspelare och spelade ofta tillsammans med Bernard Ljunggren bland annat på spelmansstämmor på Skansen i Stockholm, folkdanslaget och i radio. Han bildade också en manskör som han var ledare för. I radio berättade han också om fiske, som var ett annat av hans stora intressen. Han var mycket duktig på det här. Han gjorde egna drag och sålde bland annat Torsjödraget och Mörtblänk till Clas Olsson och Svängsta. Men Jalmar hade också andra intressen. Han bildade även en trädgårdsförening och hade kurser i ympning och beskärning av fruktträd. Han deltog i frukttävlingar och fick många priser för fin frukt. Biodling var ett annat intresse, för fruktträd och bin hör ju ihop. 1922 var han med om att bilda Södra Sunnebo fornminnesförening, som senare kom att bli Markaryds hembygdsförening. Föreningen köpte en tom till Markaryd. Dit flyttade man prästbostället från Ekön som var byggt på slutet av 1600-talet. Det monterades upp och invigdes 1924 av kronprins Gustav Adolf och kronprinsessan Louise. Extra tåg fick sättas in eftersom det kom 12 000 personer på invigningen. Hjalmar och hustrun Adele Torsjö fick fyra barn, varav de flesta hade konstnärligt och skapande sinnelag. Herbert var konstverkshandlare, utbildad slöjdlärare och bildhuggare med egen firma i Rottne. Han snidade bland annat klockor. Kurt, som bland annat skapade dopfunten i Markaryds kyrka, var lärare på Konstfack i Stockholm och ligger begravd i minneslunden vid Markaryds kyrka. Olle var slöjdinstruktör i Kungsbacka. Han har gjort silverskålen till dopfunten samt en ljuskrona som finns i Markaryds kyrka. Paret fick också dottern Inga, som bodde i Strömsnäs bruk och arbetade som arbetsförmedlare.